Här har vi Sandy, vår nya ankarlina avsett för ankarspel. Sandy kommer i längder om 50 meter i dimensionerna 12, 14 och 16 mm. Det mest häpnadsväckande med Sandy det är att den är helt fri från bly. Genom hela linan har vi det här. Det är små gummikapslar med järnpulver och sand. Och det är alltså det som utgör hela vikten i den här. Den är lika tung som en blyad ankarlina. Den går lika kinkfritt igenom ankarspelen. Sandy kommer försedd med svirvel och kommer till ett mycket fördelaktigt pris. Sandy är alltså det ultimata miljövänliga alternativet när du ska ha en ny ankarlina.